En Androgers kurva, alltså uppgift 14 eller uppgift 13 i matte 2c, har en minimipunkt då x är lika med 3. Kurvan skär x-axeln då x är lika med negativ 1 och x är lika med a. Vilket tal är a? Ska vi titta? En Androgers kurva har en minimipunkt då x är lika med 3. Så har vi den punkten, x är lika med 3. Har den minimipunkt. Det betyder också att vår symmetrilinje hittar vi x är lika med 3. Så det spelar ingen roll hur det ser ut, men minimipunkten är när x är lika med 3. Så här är symmetrilinje. Och kurvan skär x-axeln i x lika med negativ 1. Där är det. Punkt bara. Negativ 1 där. Det betyder att om det här är symmetrilinjen, min a måste vara någonstans på spegelbild av den. Så 1, 2, 3, 4. Så 1, 2, 3, 4. Det måste vara där. X är lika med 7. X är lika med 7 eller a är lika med 7. Så vilket tal är a? Det är 7.